September visar ju sig från sin soligaste sida men nu är hösten obenhörligen här. Idag är det nämligen höstdagjämningen. Alltså den dagen på hösten när natten är nästan lika lång som dagen överallt på jorden. Och det här betyder att från och med idag så kommer vi märka hur natten tar allt mer plats och utrymme på dygnet och vi här hemma i Sverige kliver in i vår mörkare årstid. Lite deppigt, tycker säkert många men inte författaren och professorn Mikael Dalen Välkommen! hit. Tack så hjärtligt. Jag läste en krönika som du hade skrivit på detta ämne. Ja. Som jag förstod hade något ursprung i någon intervju som du hade gjort för New York Times. Ja, de hörde av sig. De gör det ibland, om olika fenomen och folks beteenden. Och nu hörde de av sig om det världskända fenomenet hygge och vad danskarna gör när de gör hygge på hösten. Och Det hade du koll på? Det har jag hade de koll ringt på. mig och frågat så hade jag sagt vänta lite, jag måste googla. Jag har ju forskat en hel del om lycka ja. och har blivit skriven på näsan många gånger då att danskarna verkar vara världens lyckligaste folk. Lite lyckligare än vi här i Sverige. Ja. Och någonting de gör på hösten är att de hygge. De gör hygge, de myser, de går in, tänder ljus, äter gott dricker gott. Till skillnad från oss svenskar, var ju vi på hösten? Ja, vi duckar och tänker vips, så är det jul. Ja. Och så vaskar vi en fjärdedel av året. Kanske kan det vara en liten förklaring till varför vi inte är lika lyckliga som, som danskarna som inte tar, tar vara på tillfällena som bjuds. Men visst finns det, det finns ju faktiskt undersökningar som visar att danskar skattar sig i alla fall som lite lyckligare? Ja. Och det kan alltså bero på detta hygge? Ja, nog är det värt att ta reda på. Vad skulle hända om vi omfamnade i hösten istället för att bara vaska den och lät den vara ett enda långt väntrum inför jul? Så. Uh -huh. Men vi har ju inget ord för det. och Det såg jag som en utmaning när de hörde av sig från New York Times. Vad gör vi i Sverige egentligen? Uh -huh. ja, ingenting. Men vi skulle väl kunna hitta på någonting. Vi skulle kunna börja omfamna hösten och hösta, tänkte jag. Ja, men absolut. Jag tänker att man gör det. Man går ut och promenerar i det det här- när det är så här rött, orange och gult. Och vackert. Ja, ja, det men... finns ju en massa såna saker. Om vi bara sätter ord på det och tänker det här är ju härligt. Mm. det är ju jättehärligt. Och då tänkte jag, Vad kan vi göra, som en typisk svensk som kanske gör att New York Times hör av sig till mig nästa gång och frågar vad är det är gör i Sverige som är så lyckliga på hösten? Ja, och vad skulle vi kunna göra? Mm, danskarna de myser, ju, så det är ju taget. Mm. Och, och Norskarna är lite hurtiga. Så, där. så vi i Sverige, någonstans mittemellan, var ju vi? Vi fikar, till exempel. Ja, Det älskar vi. Eller hur? Det är vi bäst i världen på. Nästan. Det är Vi ju bäst i världen på och skulle ja. verkligen kunna omfamna som, som inga andra. Dricka kaffe, bli skönt varma inombords och umgås tillsammans. över det. Jag måste bara säga att Här ser vi bilder på när du, när du höstar. Då får man väl säga. Du häller kaffe i, en, i ett badkar. Ja, det här är från min Instagram. -mail. Jag gillar ju testa saker. Så tänkte Om man verkligen omfamnar hösten och gör en riktig kaffebalja Ja. Riktigt varmt och skönt. Man kan till och med bada i kaffe och dricka. Drakt du på mysigt. riktigt? Yes, det är härligt. Ja. Men var det så mysigt? Eller det var det. det lite för mycket? Jättevarmt, jätteskönt. Jag kan varmt rekommendera det. Tycker man är lite obekvämt så har man ju mig, professorn, som testar saker och ting ja, så först. Man göra Men det där kan du rekommendera? En del av hösten Fika! Bjud in människor på fika. Bjud in dig själv på fika någonstans. Gå ut och fika tillsammans. Bli varma och härliga. Och omfamna hösten. Ja. Vad mer kan vi göra för att hösta? Vi kan eh, göra någonting som motsvarar att bada i vatten på sommaren. Vi gör snöänglar på vintern. På, på hösten har vi ju lövhögar. Uh -huh. Löven faller tidigt här i Sverige. Istället för att deppa över det, omfamna möjligheterna att få lite motion vara lite barnsligt härlig och eh, simma i lövhögar. Lövsim. Lövsim! Jättehärligt! Det är inget ord, det är få Jag uh -huh. har provat. Jyckar har provat. Människor också, Man får lite motion man blir barnsligt glad. Det går inte jag... att låta bli att skratta och le. när man gör det. Jag har alltid fått för mig att man inte får hoppa i lövhögar. Mm, och det är lite svenskt. Vad vi inte får göra, och vad ska folk tycka? Ja, men testa och se vad som händer. Folk blir inte upprörda, de blir glada. Jaha. Jag har testat. och man ser, Folk blir jätteglada. de skrattar. Det är härligt att, Fika... Och dela den Nej, det hette inte fika. Jo, fika och mm. löv... Hösta genom att fika, hösta genom lite lövsim. Lövsim. Mm. Och en sak till kväm. Tänker jag skulle definitivt få New York Times att ringa. Vad håller ni på med i Sverige? Ja, vi är ju kända i världen för våra älgar som folk kommer hit och besöker. Men det är ganska sällan vi svenskar själva hänger med älgar. Det här är ju älgarnas högtid. De vill komma undan från, från andra aktiviteter som pågår under hösten. Äpplena faller. Vi har alla hört talas om att älgar älskar att äta jästa äpplen. Det är lite som cider för oss. Så parkera dig under äppelträdet i din trädgård eller någon annans trädgård och vänta på en så kan ni dricka lite cider tugga i er lite jästa äpplen. Farliga, tillsammans. De är inte farliga, då? <laughs> inte när de äter jästa äpplen, då blir de så mjuka och äpplen. Lite danska i temperamentet. Sådär. <laughs> Gud vad roligt. Men du, Jag har alltid lutat mig på någon artikel som jag läste för länge sedan, att Man blir väldigt mycket lyckligare om man väljer att vara snäll. Ja. Så jag tänker att Om man också hela tiden försöker vara snäll Jättebra. varje dag en, minst en snäll grej om dagen. Ta hösten som ett tillfälle att prova något nytt. Höstdagjämningen kan bli vår nyårsafton. Aha. Nu provar vi något nytt. Som att kramas, som känns lite läskigt. men Det kan vi bara göra på, på hösten. Då har vi det som ursäkt, men det är höst. Vi är åkarbra, åkarbrasor på vintern. Nu kan vi kramas på, på hösten. Mm. Skicka ett meddelande till någon. Det första vi svenskar gör innan vi ens kliver ur sängen är att grabba skärmen och titta på den. Ta det som ett tillfälle att skicka ett meddelande till någon och säg någonting snällt. Skicka en tanke som sprider lite värme. Hösta på! Mycket, mycket bra. Tänk om det blir nu ett uttryck, precis som danskans hygge. Vi ser New York till Times. att New York Times nästa gång ringer om hösta nu istället. Vi eh, stort tack, Mikael Dahlén, för höstpepp så här på höstdagjämningen. Och vill ni ha mer höstpepp så kan ni alltid följa Mikael, på Mikael Dahlén på Instagram. Det, det blir man glad av. Ja, tack, snälla.